Det är fredagen den 31 mars och det här snackar vi om idag. Matjättarna sa att det var omöjligt att sänka eller ens frysa priserna. Att det inte fanns några marginaler att ta av och sen sänkte de matpriserna ändå. Eller i alla fall sa att de inte skulle göra det. Kan man kalla det som nu händer med matpriserna för en Nooshi-effekt? Matpriserna är ju fortsatt höga. Vad är nästa offensiv i striden om matpriserna? Det här snackar vi om idag. Och i studion finns jag, Anna Herdy. Det vi har sett utspela sig under mars månad är inget annat än beviset på vad en vänsterrörelse som lyfter människors verkliga problem i den samhälleliga debatten kan åstadkomma ett osynliggörande av SD, en desto mer synlig vänster och en debatt som faktiskt kretsar kring hushållens ekonomi och villkor. Detta var vad som hände. Vänsterpartiet och Nooshi höjde den 8 mars rösten om matpriserna. På bara ett år har matpriserna stigit med över 20%. Det är den största ökningen på matpriserna sedan 1950-talet. Därför krävde Norsi att regeringen skulle agera genom att skriva en överenskommelse med de tre stora matjätterna om att sänka priset på basvaror. Finansminister Elisabeth Svantesson sa nej med omedelbart och menar att hon citat, ”ofta” slut citat, pratar med dem ändå. Debatten eskalerade fort. Det uppdagades att de höjda matpriserna delvis drev inflationen till en så hög nivå som den är på idag. Inledningsvis ville finansministern inte ens ta debatten i några medier mot Nooshi Den skräniga högen i partier och ledarsidor hade inga andra argument än att det skulle bli brödköer som i Sovjet om regeringen ens försökte påverka matjätterna till att begränsa priserna. Men sen kom tisdagen den 21 mars. Man får anta att det som hände var ungefär det här. På Rosabad sitter moderaten och finansministern Elisabeth Svantesson i ett rum och tittar på matjättarna en och en, stint i ögonen och säger Jag kommer hålla ögonen på er. Finansministern kom i vilket fall som helst tomhänt ut från de här mötena med Axford, Ica och Coop, vilket inte var så konstigt eftersom hon hade så mycket som just det, ingenting att sätta emot de prisökningar som dessa tre matjättar är ansvariga för. Finansministern kallade till möte med matjättarna eftersom ilskan från Sveriges hushåll som Vänsterpartiet lyfte upp i debatten riktade ljuset mot just det ingenting som regeringen gjorde åt de skenande priserna. Efter mötet var matjättarna noga med att berätta att finansministern inte citat, ”tagit dem i örat”, slutcitat, att de alltid försökte så gott det gick att hålla ner priserna. Och finansministern i sin tur var noga med att berätta att hon nu skulle hålla ögonen på inflationssiffrorna. Något som man ju hoppas att en finansminister gör ändå. Annars hade vi varit illa ute. Men efter mötet hände också något annat. Den tyska matvarukedjan Lidl, som inte är en del av det oligopol som Ica, Coop och Axfood utgör, gjorde ett smart PR-trick för att plocka in några ytterligare marknadsandelar. Med hänvisning till att man vill hjälpa till att citat, ”sänka inflationen” och citat, ”stötta svenska hushåll” så skulle man nu sänka priset på ett hundratal varor ur sitt gigantiska sortiment. Välkommet naturligtvis att någon av matvarukedjorna går före och visar att det jättarna sagt inte alls stämmer. För nu startade oligopolets anpassning till det politiska tryck det utsattes för. Nu kunde plötsligt både ICA och Coop sänka priserna. ICA på cirka 300 varor, men först efter påsk då. Och Coop på frukt och grönt, men bara för medlemmar. Plötsligt fanns det ett utrymme. blev vrede över priserna som höjts varje gång man gått in i en butik det senaste halvåret, i kombination med Vänsterpartiets politiska tryck, fungerade för att sänka matpriserna. Medan Vänsterpartiet agerade som marknadens osynliga hand var regeringen bara osynlig. Men är Vänsterpartiet färdiga med matprisfrågan nu då? Självklart inte. Nu krävs att kunderna också ser att priserna på butikshyllan faktiskt sänks. För oavsett hur påhittiga de är på matjättarnas kommunikationsenheter så är matpriserna fortsatt alldeles för höga. Och de som styr den här marknaden passar på att ha mycket goda rörelsemarginaler och plocka ut stora vinster i ett läge där hushållen går på knäna. Snyggt är det inte. Det är politikens ansvar att fortsätta sätta press så att sänkta matpriser blir verklighet. Vänsterpartiet menar fortsatt att det behövs en skarp överenskommelse med matjättarna så att det blir riktiga sänkningar och inte bara reklamsnack. Matjättarna ska vara möjliga att utvärdera för det kan pressa ner priserna på riktigt. Och Matsjöjättarna borde själva inse att det inte är hållbart i längden att behandla kunderna på sättet som de gör nu. Allmänhetens syn på de här tre handlarna påverkas och det vore inte särskilt populärt om någon av dem nekade en överenskommelse. Det har sannolikt också ett intresse av att undvika lagstiftning, som ju annars är alternativet. Barn och ungdomar går fortfarande hungriga till skolan på måndag morgon. Föräldrar och pensionärer tvingas söka hjälp hos välgörenhetsorganisationer och många familjer låter nu sina reserver, sina besparingar, gå till veckohandlingen av mat. Så här kan vi faktiskt inte ha det. Regeringens kombination av att göra ingenting på väldigt många områden drabbar med full kraft svenska hushåll. Men också kommuner och regioner där kostnaderna skenar och regeringen absolut inte kompenserar det är ett fullkomligt haveri. Finansministern hänvisar till att hennes främsta uppgift är att få ner inflationen och då kan hon ingenting göra. Sverigedemokraterna vevar om reduktionsplikt och plastpåseskatt och verkar inte bry sig alls om hushållens ekonomi. Skolorna skriker efter resurser och skolministern svarar med att säga att det skulle vara inflationsdrivande att öka statsbidragen. Och vad gör statsminister Ulf Kristersson? Han sa i november att svenska folket borde bita ihop efter det har han ordnat fler mingel i statsministerbostaden än när han har uttalat sig om hushållens ekonomi och krisen vi nu befinner oss i. Ulf Kristersson har ingen koll på hur verkligheten slår mot hushållen. Därför är han så tyst. För vänstern gäller det att fortsätta hålla i frågan om matpriserna. Fortsätta visa på vad alternativet till en regering som sitter på händerna är. Och bekräfta och elda under den brede som folk i allmänhet känner inför den här regeringen och dess oförmåga att göra någonting rätt. Du har lyssnat på ett avsnitt av Det här snackar vi om idag. Vi har pratat om norske effekten på matpriserna och vad vi kan göra nu. I avsnittsbeskrivningen finns det matnyttiga länkar för den som vill läsa mer om striden om matpriserna. Har du något annat ämne du vill ta upp i podden? Skicka ditt förslag till podd och det ska vara podd med 2 d. Stort tack för att du har lyssnat och ha nu en riktigt trevlig helg.